kväll har himlen ingen skrud. Han huttrar naken. Och aldrig såg jag för hans blick. Så allt för vaken. Säg när du somnar in i kväll. En dag i vunnen. På vägen där man mister allt. En rast i hunden. Så skall du leva. Dag för dag. Och ständigt mista. Och ändå vill jag vara kvar. In i det sista. Så skall du finna livet starkt. Som orkar brinna. Så skall du vart miste. Bli en vinst. Ty du skall hinna. Allt längre mot en livets grund. Som fötter i naken. Och bortom alla drömmars svek. Är själva saken. Tills i ditt största mistestund din själ förbrunnen går till de släckta ljusens stad. En dag är vunnen.